Ja. Nej, vänta, så. Ja, filmen. Där har vi kommit till den med kameran som vanligt. Vi har kommit till Tyskland, Berlin. Dannes första flygtur. Ja. Vad tyckte du? Betyg? Det var en upplevelse. 1-10. Starten var 8 kanske. Mm. Ja, kanske snubblar mellan 9 eller. Mm. Och resten sov du, så det är inte så mycket att säga. Ja, sov och sov. Man blundade bort tiden. Mm. Micke som är Globetrotter nummer 1, hotellet. Mm. 1-10. Enkelt fast trevligt. Trevlig personal. Absolut. Och sen har vi börjat våra provsmakningar med Dunkin' Donuts. Här, ni tog den där, den är slut. Vad var det för någonting? Det var jordgubbsglasyr. Med någon vaniljkräm, tror jag. Mm. Det var den då? Den var söt. Mm, mm, mm. Men god. Mm, mm. Mm. Och jag börjar med den där. Fläskischokladen. Mm. Jag har ingen tröja på mig, men det kanske inte gör någonting.